Det var en av den svenska skidhistoriens mest plågsamma bilder. En kollaps 1300 meter från guldet. För stafettkompisarna i mål. Ja, man trodde det var stensäkert alltså. Det gäller att alla fyra har en bra dag. Det var väl 3,99 som det gick bra, men det sket sig lite grann på slutet. Eller lite, det sket sig kraftigt kan man väl säga. En timme tidigare mötte vi en bekymrad Thomas Alsgaard. Norges avslutare såg just Mattias Fredriksson mala sönder motståndet på andra sträckan. Världsmästare Elofsson stack ut med 25 sekunders försprång till Norge. Han tappade visserligen något. Men det hade sina skäl. Valla-teamet bestämde sig för att dra nytta av Elofssons guldskidor från skiathlonloppet. Det klassiska paret slipades om i Österrike och gavs till Fredriksson. Och skateparet sparades till just det. Brink. Jajamensan, han har de bästa skateskidorna på sig. De Per vann på. Oj, det är guldskidorna. Jag tror det är de, 178. Så att det ser väl bra ut om det blir spurt. Ja, vi vill satsa ju givetvis all krus på att Jörgen ska få de bästa förutsättningarna på sista sträckan. Det börjar baske mig dofta guld om den här stafetten. Jörgen Brink gör ju det här fullständigt charmant, Anders. Ja, visst gör han det. Ni ser ju själva bilderna. Mattias, vad känner du? Ja, det känns dösäkert. Vad säger Per? Ja, jag vill inte säga någonting först, men mål kan komma som en torpede, men det ser himla bra ut faktiskt. Då slogs larm. Över landslagets komradio spreds paniken. 14 sekunder. Jag går på att Brink och Anders, det krymper ganska fort nu. Fruktansvärt, det är som en mardröm känns det nu och ja, det går inte att beskriva. Vi stod här och väntade på att vi skulle ta emot Jörgen som segrar och sen bara fick jag se en tv-bild. Jag trodde först att det var en att Alsgaard och Teichmann varvade en åkare, men då fick jag se att det var nummer 13 och då fick vi se att det var, ja, det var helt osannolikt alltså, det var inte vad som hände. Ja, det svartnade för ögonen flera gånger där, så ja, jag vet faktiskt inte vad det var. Vad kände du inombords när du såg Alsgaard och Teichmann komma? Ja, ska man säga. Man förstod ju att det var kört. Jag hade verkligen ingenting att sätta emot. Jag var nog mest inställd på att kämpa för sölvmedaljen. Jag lär mig på hans vegne, men sån är det i sport. Det är någon lyckas och någon misslyckas. Och nästa gång vill det kanske snu. Och du är ganska glad va? Ja, jag är väldigt glad. Jag må vara det. Ja, nej, så...